Jag får be om ursäkt att jag bara springer in så här, men det är väl kul med lite dramatik och lite spänning i vardagen. Jag får tacka så hjärtligt för att ni har bjudit hit mig idag. Jag talade med mina regeringskollegor om detta för en stund sedan, att jag skulle vara gäst hos er, och så sa de, men gud vad roligt för dig. Vi önskar att vi hade fått en sån inbjudan. Tydligen så har ni satt avtryck i Stockholm med era återkommande regionala träffar. Och inte minst så har jag hört att kvällens middag ska smaka extra gott. Men den missar jag dessvärre, men får väl hoppas att det kommer en ny inbjudan nästa år, så att jag har möjlighet att ta del av er, vad ska jag säga, gastronomi och kulinariska upplevelser. Jag tänkte säga några ord om skola, kunskap och vad det innebär för tillväxten och utvecklingen för vårt land, och självfallet också vad det innebär för er region, för det är väl klart att de här sakerna betingar varandra. Jag tar utgångspunkt i mångt och mycket i det som vår statsminister brukar använda som sina bevingade ord. Han talar om att han vill förverkliga det svenska löftet. Och det svenska löftet innebär att alla ska ha möjlighet till en ljus framtid. Och han själv förkroppsliga det på något vis. Han var fosterbarnet som fick en väldigt tung start på livet, och idag är han Sveriges statsminister. Tack vare vår välfärdsmodell, vår svenska modell, där man investerar i människor, ger dem möjligheter och få dem att växa som individer, få dem att självförverkligas oavsett vilka de är, oavsett vilka grundförutsättningar de har. Och genom den modellen så gör vi alla människor produktiva och ger dem möjligheten att ge tillbaka till landet. Jag tycker det är en fantastisk modell, och det möjliggör fantastiska livsresor. Och precis som Malou nämnde här, så känner jag själv att jag har fått göra den livsresan jag har gjort tack vare den svenska solidariteten och vårt gemensamt finansierade utbildningssystem. Min familj kom till Sverige 92. Jag var 5 år gammal, så här liten. Flyktingar hade ingenting. Fattigdomen var ett faktum. Och på enbart några korta år så kunde vi återetablera oss. Min familj fick nya livschanser. Jag kunde via skolans hjälp utbilda mig. Och idag får jag stå som statsråd framför er, där jag vet varför skolan är nyckeln till en bra framtid. För jag har levt det. Och jag lever det än idag. Och jag vill se till så att varenda unge där ute får samma möjligheter och får göra samma livsresa. Och jag vet att skolan är en nyckel till den sortens livsresor. Så det är väl egentligen den övergripande ambitionen för det som jag vill, för det som självfallet statsministern vill, och vi har valt att kalla det för det svenska löftet som vi vill ge varenda barn där ute, för att de ska ha en ljus framtid. Sen vet vi alla att vi befinner oss i ett svårt läge. Kunskapsresultaten går åt fel håll. Vi tappar när det kommer till den internationella konkurrenskraften. Samtidigt som vår ambition är att vi ska ha en skola i världsklass. Och problemet är komplext. Jag tror inte att det finns några snabba lösningar på problemet, utan här gäller det verkligen att gå back to basics och tänka, vad är grunden för att barn ska lära sig? Och det måste ju ändå vara att se till så att vi har kompetenta, duktiga lärare som har
arbetsro, där de får gå in i sin profession och fullfölja sitt arbete. Så de ska ha den grundkänslan, de ska ha den grundkompetensen. Samtidigt så behöver de också ha tid med eleverna. För det spelar ju ingen roll om vi har världens bästa lärare ifall inte världens bästa lärare får vara kunskapsförmedlare, utan de blir istället byråkrater eller administratörer, vilket de i mångt och mycket har blivit. Och detta säger de också, att de hägrar ju under någon form av administrativ börda där de inte kan fullfölja sin uppgift att vara med barnen och lära dem detta. Frågan är då, hur ser vi till så att vi får duktiga, engagerade lärare? Ja, vi har sagt som svar att det gäller såklart att tänka helhet, men en viktig sak är att skapa incitament för att vilja bli lärare. Vi vill höja lärarlönerna. Vi föreslog en pott på 3 miljarder för att det skulle ske och att det skulle kopplas till karriärsutveckling, just för att man ska känna när jag går in i läraryrket, när jag har utbildat mig under flera år som en gedigen akademiker, så ska det också ge payback. Jag ska kunna känna att det lönar sig att gå in i det yrket. Sedan, för att själva arbetssituationen ska hålla, så vill vi anställa fler lärare, vi vill ha mindre skolklasser, vi vill ta bort den administrativa bördan, helt enkelt för att ha så mycket kontaktytor som möjligt mellan läraren och eleven, så att varje elev kan bli sedd, varje elev kan fullfölja sin egen potential, och att vi på det viset ska skapa den där världs bästa skolan som vi vill ha. Och detta är en analys som vi har gjort, men det är också en analys som bottnar i det som forskningen säger och det som även internationella oberoende institutioner såsom OECD har pekat på. Så detta är en viktig grund. Sedan måste vi jobba med ojämlikheten. Och det här är väl, hoppas jag, ett viktigt budskap till alla vännerna runt om i landet, där vi ser att det finns alldeles många regionala skillnader i vad man har, i vilka möjligheter olika utbildningsanordnare har. Det finns alldeles för stora socioekonomiska skillnader i vad man kan åstadkomma, och då måste en regering våga gå in och styra och säga att alla ska ha samma ekonomiska grundförutsättningar för att kunna ge alla barn, oavsett var någonstans i landet som man bor, en möjlighet att få en fullgod utbildning. Ett annat spår som jag ser som väldigt viktigt för framtiden är att jobba med kopplingen utbildning-jobb. För utbildning, bildningsidealet är ju viktigt i sig. Men utbildning har också en oerhört viktig roll som den här bryggan över till, det, till att man ska bli en etablerad individ i samhället. Och jag vill att utbildning ska leda till högre studier eller att det ska leda till jobb. Eller, ännu bättre, att det ska leda till att man skapar jobb. Det är väl de tre olika mekanismerna som är viktiga att ta fasta på. Idag menar jag i alla fall att det saknas kontaktytor mellan skolan och arbetslivet. Det är nästan så att de i princip arbetar som två isolerade kärl där de alldeles för sällan får möjlighet att mötas, förstå varandra och klara av den här så populära matchningsproblematiken som vi pratar om, där vi vet att folk idag kanske utbildar sig till sådant som arbetsmarknaden inte efterfrågar, samtidigt som det finns alldeles för många arbetstillfällen där ute som inte kan besättas, för det saknas kvalificerad arbetskraft som kan ta de jobben. Och för att det här ska fungera så måste ju skolan och arbetslivet mötas.
Och det finns flera sätt för hur detta kan ske. Jag tror att grunden handlar om partsamtal. Politiken, det offentliga, behöver tala med näringslivet. Behöver prata med de fackliga förbunden. Behöver prata med civilsamhället. Behöver prata med regionerna där ute för att få förståelse. För att vi tillsammans ska få förståelse för hur utbildningen behöver utformas för framtiden. Så allt grundar sig i det att vi behöver prata med varandra mer än vad vi har gjort hittills. Och jag vill ändå ge en eloge till den tidigare regeringen som ändå påbörjade tanken med att kanske inte partsamtal på det viset som jag och vi hade velat se, men man började introducera tanken om att skolan och näringslivet, arbetsmarknaden skulle mötas. Man införde koncept som entreprenörskap mer aktivt, och det bejakar jag och vill verkligen att vi ska betona det även framöver. Där ser jag exempelvis ung företagsamhet som en viktig del för hur entreprenörskap kan utvecklas på den gymnasiala nivån. Jag tror också att yrkescollege-konceptet kan vara viktigt att jobba med. Och där finns det inte heller en tanke om one size fits all, utan man får prata med de olika branscherna för att se vad behövs för att vi ska kunna hitta utbildningsmodeller som speglar det som marknaden kommer behöva i framtiden. Så det är mina två grundspår för hur jag vill jobba framledes. Jobba för att alla skolor ska vara bra skolor, att alla barn ska bli sedda och att vi ska få en bättre likvärdighet. Men också att kopplingen mellan skolan och arbetsmarknaden måste bli betydligt tydligare än vad som har varit fallet fram tills nu. Sedan så har jag väl en uppsjö med tankar kring hur vi kan jobba med att främja den regionala utvecklingen genom diverse skolreformer. Jag vet ju exempelvis att ni har ett fantastiskt bra universitet i regionen som är en tillväxtmotor. Jag själv hade inte varit främmande för att försöka koppla ihop regionens gymnasieskolor med universitetet och se vilken dynamik de kan skapa tillsammans. Både för att inspirera, hitta utbildningsformer som speglar den regionala efterfrågan, men faktiskt framförallt för att inspirera ungdomar att vilja utbilda sig och sedan bli väletablerade medborgare i samhället. Det är en tanke. Jag ämnar att genomföra resor runt om i landet för att få en bild av hur saker och ting ser ut i olika delar av Sverige. Och jag hoppas verkligen inom kort få besöka även er för att få höra lite mer konkret om vad som behövs utifrån i ert sammanhang så att säga för att kunna jobba för ert och allas vårt bästa på det viset. Nu ser jag att klockan tickar iväg. Jag ska avrunda. Jag tackar än en gång för att jag får vara här idag. Jag har ju ändå utgått från att läget är svårt, men jag vill avsluta med att vända perspektivet till något positivt. Jag tror att den här känslan av att alla oroar sig för hur läget är för svensk skola faktiskt kan vändas till något bra genom att vi tillsammans kraftsamlar. Genom att vi alla tillsammans säger att det behövs en förändring framåt i rätt riktning. Och att vi oavsett partipolitisk färg, oavsett vad vi sysslar med, säger att vi sätter prestigen åt sidan och väljer det som vi vet är bra för landet, det som är rätt för skolan, och jobbar med det tillsammans för en svensk skola i världsklass. Så jag öppnar upp
är absolut på alla sätt och vis inne på att samtala och se fram emot att få besöka er inom kort för att vi ska kunna genomföra de samtalen tillsammans. Tack.